Hallå på er, Hört och Hänt TV är tillbaka och det är många segrar att rapportera om i vanlig ordning. Vi börjar med Montor som i helgen vann nere i Frankrike. Det var andra raka segern. Dominique Lucquenin körde 133 000 svenska kronor. Det var ju första priset för Robert Bergs häst som nästan har kommit över 1,9 miljoner nu. Har vunnit 20 vinster på 63 starter och verkligen trivs bra nere i Frankrike. Perberg, PB Invest, AB Norge äger Montdor alltså. En fin, fin seger. Vann i Frankrike gjorde även Boston Saint Basile, om det är korrekt uttalat. Det var Dominic som körde det också, ett lite blygsammare första pris. Men hästen tog i alla fall karriärens fjärde seger, så han verkar trivas bra på tävlingsbanan. Berg som har inlett året mycket starkt och har i dagarna passerat 10 miljoner inkört. Och trav på Halmstad, fantastiska förutsättningar, snabba tider. En som var väldigt snabb var Algot Sonett. En häst som har Maharaja som pappa och Hilda Sonett som mamma. Han vann på tiden 1.13,0 över 2140 meter. Och denna hästen är bara 3 år gammal. Fjärde seger i den sjunde starten. 125 000 kronor intjänat har han Algot. Och det är Stall Sonett som äger denna fina Fux. 35 000 kronor i första pris var det. Snyggt jobbat av kretsen kring Algot Sonett. Sambuca Knight var Bergs andra segrare för dagen. Det var Preben Sövek som körde hästen som faktiskt skrällde lite i ett lärlingslopp. Indesone AB har haft fina framgångar med sina hästar. Och Sambuca Knight gjorde ju första starten på rätt så länge. Men visade ingen ringrost när han vann tillsammans med Sövek. Det var 20 000 kronor i första pris och det var hästens andra seger i den sjätte starten där för Sambuca Knight. Även det är en Robert Berg-häst. Sist men inte minst, de duktiga bröderna Seca fortsätter. Nu var det hästen Sotaren som gjorde tredje starten i Seca Stables regi och nu kom första segern. Det var till och med dött lopp. Det var brorsan Artan Seca, alltså han som är bror till Eddie som står som tränare, som körde hästen. Det var Artans första seger i Sverige. Direkt i ledningen drog vi i tufft tempo och kom hem på 1.14,5 för Sotaren som tog karriärens första seger i den 30:e starten. Och denna segern med lite avräkningar som var dött lopp var värt 7.500 kronor. Häng med på Betravet, olika sociala medier, där hittar ni allt.